Innan vi påbörjar intervjun där, Rasmus, så tänker jag att vi får be om ursäkt till de som sitter och tittar detta. För det är lite ljud här i bakgrunden. Var befinner vi oss? I Östersund och sitter i korridoren in till spat. Så det är lite mysig musik i bakgrunden. Du har inte utnyttjat spat? Nej, vi har inte hunnit det riktigt. Men fantastiskt mysigt hotell och bra uppladdning för imorgon, så blir det åka av. Vi befinner oss som sagt i Östersund och vi landar under eftermiddagen. Hur, vad har ni gjort nu under eftermiddagen? Ja, det har blivit lite fotboll på tvn och bara ta det lugnt och hänga lite. Så det är bara att ladda upp inför morgon. Och ni satt och kollade fotboll, vad stack ut mest under den matchen ni kollade på? Vi kollade på City Southampton och sen hade vi på iPaden också, hade vi på Malmö-matchen. Och ja, två kryss, så det var positivt för oss, men allt hänger på så att vi vinner matchen imorgon, och det som är det viktiga. Och det är det vi ska fokusera på i den här intervjun, och det är Östersund imorgon, och vi kommer från en väldigt stark period nu. Tre raka segrar och många som pratar om att vi inte har förlorat på över 10 matcher om man bortser från Feyenoord-matchen. Hur ser du på moralen just nu i laget? Nej, men det känns bra. Jag tycker det har känts bra hela året. Och allting handlar bara om att göra det vi har gjort hela tiden och tro på det vi gör och på varandra. Så att lägga ner det hårda jobbet som vi har gjort i alla matcher, så tror jag att det kan fortsätta och se riktigt bra ut. Du kommer ju även in nu i senaste matchen mot Häcken, där en 4-2-seger. Och det är ett ganska avgörande moment i att ta greppet om matchen när du på något sätt lyckas luckra dig förbi Ekpolo där på innanför straffområdet. Vad är det någonting som du känner är din bästa egenskap, att kunna hitta de där ytorna som spelarna inte riktigt vet hur de ska försvara dig mot? Nej, men jag kände väl att de stod ganska så stillastående, och så såg jag en lucka i mellan två personer och tänkte att här har jag farten uppe, så det är bara försöka ta sig igenom. Och sen tror jag den träffade 8 personer innan Johan fick den, så det var skönt att se den gå in. Hur som helst så såg Johan Larsson väldigt glad ut efter målet när han väl springer fram till dig efter firandet. Var Johan Larsson som helhet, han bidrar ju till en hel del, har vi ju fått höra både från er och från andra håll, men hur ser du på eran lagkapten? Nej, men han är otroligt viktig och alltid pushar på och vill hjälpa alla och verkligen vinna matcherna. Och det tror jag är en sak han har smittat av sig på oss andra, att hata och förlora och alltid ge allt. Och när man ser han göra mål och då man märker hur mycket det betyder att för hela laget, att vi lyckas vända och sätter dit ett ledningsmål i den matchen. Så det är bara glädje i hela kroppen när man tänker tillbaka på alla matcher som vi har lyckats vinna. Och det är det man vill göra hela tiden. Och därför tror jag vi är otroligt sugna och jobbar stenhårt för varandra. Men det är också bara för att det är så jävla skönt efter. Och jag tror att Johan är har en viktig roll i själva det momentet. Man ska aldrig underskatta ett lag, men hur ser du på att ha Örjan Östersund imorgon? Nej, jag tänker mer på vad vi ska göra och som vi gör varje match, och det är det som är det viktiga i varje match, att vi tror på det vi gör. Och sen är det klart att det står ett motstånd på varje sida, men om vi gör det vi gör så vet vi om att vi kan såra alla, och det tycker jag ändå vi har visat i de flesta matcherna. Sen är det klart att man måste analysera de andra och se vad deras farligheter är och vad vi ska göra för att få håll på dem och så. Men som sagt, det är en match på 90 minuter och i Allsvenskan speciellt så känns det som att alla kan slå alla, så den är lika viktig som vilken annan match som helst. Och vad kommer vara det viktigaste imorgon för att kunna ta hem 3 poäng till Borås? Nej, men som sagt, att göra det vi är bra på, att attackera hela tiden och gå framåt som vi alltid gör och inte tänka för mycket, utan bara köra full fart från start till
det är dumman blåser av. Stort lycka till, Rasmus.